Hej på er, hoppas att allting är superbra med er och varmt välkomna ska ni vara till dagens video. Alltså wow hörni, jag har saknat er så, så, så himla mycket. Alltså, det går typ inte att beskriva hur mycket jag har saknat er och Youtube-kanalen. Ni som har missat det så har ju jag inte haft någon dator på typ en månad. Eh, eller inte en dator som jag kan spela The Sims på i alla fall. Så jag har eh, kollat efter en ny dator och eh, nu har jag äntligen en ny. Så nu är jag tillbaka på Youtube och det känns så, så kul. Jag hämtade faktiskt min dator igår så ja, jag har satt upp den och eh, är bara superpeppad på att Eh, ladda upp videos igen. Men eh, ja, som sagt, jag har saknat er så fruktansvärt mycket och jag hoppas att ni mår jätte, bra Med mig så är det eh, det är faktiskt väldigt bra. Jag tror nog att eh, några saker har hänt i alla fall sen vi hördes sist. Men sen så har jag ju uppdaterat er under communityfliken och och på Instagram. Men innan jag går in på det så vill jag bara så här välkomna dagens video, eller vad man ska säga. Jag har ju då byggt ett fem gånger 5 hus. Och ja, jag har nog aldrig byggt så här snabbt förut för att jag var ju så himla peppad. Men sen så är ju huset väldigt litet också, jag tror att jag har gjort det här en gång förut. Jag kan lägga den, länka den videon i beskrivningen. Men det var väldigt kul och jag kände bara att jag var tvungen att göra en video ganska så snabbt och spontant för att få upp den innan jul. För ja, snart är det ju julafton. Gud, är det den 23 idag? Nej, det är den 22 när jag spelar in det här. Så för mig är det två dagar kvar nu och... Eh, ja, jag ville verkligen få upp en video innan jul och bara så här, säga hej och att jag lever, jag är tillbaka på Youtube och så. Men! Ja, som sagt, det gick väldigt snabbt att bygga det här för att jag var så himla exalterad. Och Sen var det ju också ganska... Så här, jag kände att det var en utmaning också. för... Det är inte lätt att bygga 5x5 när man ska få plats med badrum, sovrum, kök och någonstans att sitta och äta. Men jag tycker ändå att planlösningen blev ganska bra. Alltså jag, fick, jag fick ihop toa och kök på ett bra sätt där vid ingången och sånt där. Har ni byggt ett 5x5-hus förresten så får ni jättegärna kommentera och, och berätta hur det för er och har ni, inte gjort en, har ni inte gjort det än så skulle jag verkligen rekommendera er att, att testa. Men ja, det var i alla fall, jag blev ändå väldigt nöjd med det här huset trots att det blev väldigt litet och så, men jag försökte ändå få in så mycket som möjligt. Alltså ni ser att det är liksom möbler och tavlor och grejer typ lite överallt. I mitt förra bygge där jag byggde 5x5 så var det inte alls så här mycket saker. Eh, så kolla gärna på den och typ jämför de husen lite. Det såg eh, ganska annorlunda ut i den, i, i det huset. Men ja, det var lite mer så här minimalistiskt, det var inte alls så mycket möbler och eh, nu känns det ändå jag tycker ändå att det här huset känns större än det förra på något sätt. Men jag blev väldigt nöjd med det. och ja, När jag byggde köket där, eller ja, det var, inte, det var typ bara en bänk, den här gråa bänken som jag använde, så tänkte jag bara, men gud varför har jag inte byggt ett grått hus, eller grottkök tidigare? För att de där bänkarna i den här ljusgrå färgen var så, så fin. Och Sen så älskar jag också mattan i, i vardagsrummet. Men ja, medan ni kikar på um, dagens speedbild så tänker jag också berätta lite om, om vad som har hänt i mitt liv. Alltså Det har ju inte hänt superdramatiska grejer. Fast ändå så har det hänt en sak som um, är typ väldigt, väldigt stort. Och eh, alltså Båda sakerna är egentligen ganska stora men eh, den första saken är att den första december tog jag mitt körkort och eh, för mig är det så, så stort. Alltså, jag kommer ihåg förut när jag, när jag inte hade körkort. Då... Och sen så hörde man folk som sa så här, “Åh, oh, jag tog körkort idag” och då var det såhär ja, “Kul för dig” typ. Alltså det var inte så mycket mer än, än så, men när man själv tar körkort så förstår man verkligen lyckan. Alltså jag är så äh, lättnad och glad över att jag fixade det där körkortet. Så äh, jag äh, har kört lite grann, jag tycker att det är lite jobbigt att köra i mörker dock, men äh, jag tycker att det är kul att köra. och... Äh, Ja, jag känner mig så, så glad över det. Speciellt en lättnad. Och den andra saken är att jag och min familj har köpt en hund. Som heter Gertrud. Ni fick ju gissa på namn i förra videon och på Instagram och det var faktiskt bara en av er, det var många som gissade och det var bara en som gissade rätt på namnet. Och namnet är ju då Gertrud. Jag sa ju att, att det började på G ehm, och många trodde typ Kreta och, och några andra namn. Men ja, Gertrud heter hon och hon är en liten whippet och eh, hon är eh, 11 veckor. Eh, hon fyllde, eller vad man ska säga, 11 veckor igår. Så att hon är bara en liten valp och hon är så så söt. Jag kan lägga in en bild eh, här i videon. Eh, men ja, följ mig jättegärna på Instagram för där lägga ut mycket om eller på lilla Gertrud. Ibland så måste jag såhär härja mig lite och, och så tänker nej men gud nu har jag lagt upp för mycket på henne. Folk kommer ju tro att det här inte är en sims Instagram längre utan att det är någon, något hundkonto. Men alltså jag kan inte låta bli, hon är ju så söt och, och mitt favoritdjur är ju hundar. Så jag har ju alltid drömt om att ha en egen hund. Så det här är jättestort för mig, alltså det är verkligen eh, så kul och så så mysigt. Hon eh, har väldigt mycket energi och hon sover mycket också men alltså, allting har funkat jätte jättebra och sen vi hämtade henne eller sen vi var där och kollade på henne till och med så kändes allting bara så så rätt. Så ja, det är väldigt väldigt kul och jag försökte ju spela in den här videon, eller den här rösten till den här videon lite tidigare under dagen. men... Ja, man hör ju henne liksom springa runt och tugga på sitt tuggben och den här micken fångar ju verkligen upp alla ljud. Så det var lite svårt. Jag tänkte såhär, men det är väl mysigt att man hör en liten valp i bakgrunden. Men nej, det blev nog inte så jättebra. Men ja, glöm inte att följa mig på Instagram så, så kommer ni få massor med hundbilder och videos. Men ja, annars är det jättebra med mig och jag skulle nog säga att det här året kunde inte sluta bättre. Alltså en hund och ett körkort. Jag är väldigt väldigt nöjd. Eh, men sen så är jag så här. jag skulle inte säga att jag inte är nöjd med det jag har lagt upp på kanalen för att jag är nöjd med mina videos och jag tycker att YouTube är så himla kul. Jag har aldrig känt att såhär, åh oh, jag måste ladda upp en video nu, alltså nej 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 Jag vill ladda upp videos helst typ två gånger om dagen. Eh, men eh, Ja, det har ju som sagt inte gått utan en dator, väldigt förståeligt. Eh, men jag tänker att planerna för Youtube-kanalen nu kommer vara att jag kommer ladda upp två gånger i veckan. Eh, som vanligt, ibland kanske kommer någon extra video nu när jag har datorn. Eh, men jag vet inte riktigt, jag, jag kommer satsa på två gånger i veckan. Och sen så vill jag komma igång med mina livestreams också. Men det är ju det här när man har hund, eh, dock också är ju min pappa hemma i och för sig och vi brukar ju ha livestream ungefär vid sjutiden. Eh, men jag ska försöka ha livestreams, jag tycker att det är så så kul. Eh, och vill gärna ha det en gång i veckan men jag kommer i alla fall skriva under community-fliken och även på, på Instagram eh, och på Discord. Eh, så där kommer jag hålla er uppdaterade när det väl blir en livestream. Men eh, som sagt, två gånger i veckan eh, blir det videos i alla fall och eh, jag ska ju ladda upp lite 100 baby challenge videos. Eh, jag är jättepeppad på att se alla era hushåll som ni har skapat till serien också. Det blev ju lite dålig timing där men jag tänker att ah, då hade ni någonting eh, att göra kopplat till min kanal under tiden. Men ja, hörni, ni får jättegärna kommentera hur det är med er. Har ni eh, julpintat? Har ni bakat lussekatter? Eller har ni varit ute på på isen kanske? Eller kan man ens åka skridskor nu? Jag vet inte men kommentera jättegärna hur, hur det är med er. Är det något speciellt som har hänt den senaste månaden? Har ni kanske börjat kolla på en ny serie? Eller, och på tal om det så har jag faktiskt börjat kolla på Bonusfamiljen på SVT Play. Och alltså... Jag är helt fast, jag ligger redan på fjärde säsongen och jag älskar när man så hittar en serie som, som har liksom flera säsonger ute så att man bara kan sträckkolla alla avsnitt. Och nu är jag lite så jag här ledsen över att det är sista säsongen som har kommit ut och sen så tar det väl ett tag innan nästa säsong. Men ja, jag är helt fast i den serien och eh, diskuterar jättegärna den. Jag älskar att diskutera serier, så har ni sett Bonusfamiljen eh, kommentera jättegärna vad, vad ni tycker om den. Och har ni inte sett den så skulle jag verkligen rekommendera den, den är så så bra. Men ja, hörni, nu ser ni i alla fall det här bygget. Och som sagt, det var jättekul att få bygga det här huset. Det gick ganska snabbt men jag njöt. Alltså jag njöt varenda sekund verkligen. Så det känns så himla himla kul att vara tillbaka. Och... Tusen tack för ert tålamod på kanalen, tack tack tack! Alltså, ni är så fina mot mig, eh, ni som prenumererar och kommenterar, likar och stöttar och, och bara följer mig, alltså, det betyder jätte jättemycket! Och sen så vill jag också önska er en god jul! I år så ska jag vara hos min farmor i Nyköping. Jag var inte där förra året på grund av omständigheterna. Men ja, det ska bli väldigt mysigt att vara hos farmor. Och sen så vet jag också att jul kan ju vara en tuff period för många. Så att därför vill jag dela med mig av lite stöd i beskrivningen. Så kolla gärna beskrivningen innan... Ja, när videon är slut. Men hörni, tack så jättemycket för att ni har kollat på videon. Tack för ert tålamod som sagt, det betyder jättejättemycket. Ja, vi ses snart på kanalen igen. Jag är superpeppad, jag hoppas att ni också är det. I så fall får ni jättegärna trycka på tummen upp. Så ses vi i nästa video. Puss och kram, Hej då!